Sjukpenning Sjukpenning kan man få när man inte kan arbeta eller söka arbete på grund av sjukdom. I lagen finns en rad villkor som ska vara uppfyllda för att en person ska ha rätt till ersättning från Försäkringskassan. I den här filmen ska vi titta närmare på regelverket som styr rätten till sjukpenning. Försäkringskassans uppdrag är dels att utreda och besluta om rätten till ersättning, men också att klarlägga behovet av rehabilitering, verka för att de insatser som behövs för en effektiv rehabilitering vidtas så snart som möjligt samt att samordna rehabiliteringsinsatserna. Det är det som är Försäkringskassans samordningsuppdrag. Båda dessa delar är reglerade i socialförsäkringsbalken som är den lagstiftning som styr sjukpenningen. Om en person är sjuk och inte kan arbeta är det läkarens ansvar att bedöma om det finns en medicinsk indikation för sjukskrivning. Den medicinska informationen som finns i läkarintyget är ett viktigt underlag för Försäkringskassans beslut om sjukpenning. Läkarens bedömning i underlaget innebär dock ingen ovillkorlig rätt till sjukpenning utan är ett underlag till Försäkringskassan som utreder och beslutar om sjukpenning. Intyget ska beskriva vilken sjukdom personen har och på vilket sätt den är begränsande samt hur läkaren kommit fram till det. För att det ska finnas rätt till sjukpenning så finns det en rad villkor som behöver vara uppfyllda, både generella och specifika och dessa finns angivna i socialförsäkringsbalken. De flesta som bor och arbetar i Sverige omfattas av socialförsäkringen. Vid ansökan om sjukpenning behöver Försäkringskassan först fastställa att personen är försäkrad i Sverige. De arbetsbaserade förmånerna, dit sjukpenningen räknas, grundar sig på inkomstbortfallsprincipen. Den innebär att den inkomst man går miste om när man är sjuk är den man får kompensation för. Försäkringskassan måste därför alltid utreda vad personen har för inkomst för att fastställa den sjukpenninggrundande inkomsten, eller SGI som den också kallas. Om något av dessa två grundläggande villkor inte är uppfyllda kan ingen sjukpenning betalas ut, oavsett hur sjuk och begränsad man är. För att ha rätt till sjukpenning ska arbetsförmågan också vara nedsatt med minst en fjärdedel på grund av sjukdom. Här utgår man ifrån den enskildes ordinarie arbetstid. Sjukpenning är alltså inte kopplad till en schablonarbetstid på 40 timmar per vecka. Om någon till exempel arbetar 8 timmar per dag måste sjukdomen begränsa arbetsförmågan med minst 2 timmar per dag. Om den normala arbetstiden istället är fyra timmar, då behöver sjukdomen begränsa arbetsförmågan med minst en timme per dag. Vid bedömning av rätten till sjukpenning får Försäkringskassan bara ta hänsyn till sjukdomen och konsekvenserna av den. Enligt lagstiftningen får faktorer som till exempel situation på arbetsmarknaden, sociala förhållanden eller ekonomisk situation inte påverka beslutet. Om någon av dessa faktorer lett till sjukdomen är det alltså bara konsekvenserna av sjukdomen som värderas och inte orsaken till den. För anställda med sjuklön och egenföretagare gör vi bedömningen utifrån den så kallade rehabiliteringskedjan som är en del av socialförsäkringsbalken. Här finns fasta tidsramar för bedömning av arbetsförmåga. Ju längre sjukskrivningen pågår desto fler bedömningsgrunder tillkommer. Syftet med rehabiliteringskedjan är att ta tillvara den arbetsförmåga individen har och vid behov främja omställning. Detta förutsätter att Försäkringskassan tillsammans med övriga aktörer och individen så snart det är möjligt aktivt arbetar för återgång i arbete. Under de första 90 dagarna ska arbetsförmågan bedömas i förhållande till ordinarie arbetstid eller annat tillfälligt arbete som arbetsgivaren kan erbjuda. Även för behovsanställda, där det kan antas att individen skulle ha arbetat under de första 90 dagarna, ska bedömningen göras i förhållande till det ordinarie arbetet. Efter 90 dagar ska arbetsförmågan även bedömas i förhållande till arbeten som arbetsgivaren kan erbjuda vid en eventuell omplacering, såväl tillfälliga som permanenta. När det gäller egna företagare bedöms de i förhållande till det ordinarie arbetet fram till och med dag 180. Och behovsanställda bedöms från och med dag 91 som arbetslösa om de inte har bokade arbetspass. Efter 180 dagar tillkommer ytterligare en bedömningsgrund. Här ska Försäkringskassan bortse från vilket arbete individen har och istället värdera begränsningarna i förhållande till ett normalt förekommande arbete på arbetsmarknaden. Det innebär ett arbete som inte är anpassat eller särskilt tillrättalagt för individen. Försäkringskassan ska även ange inom vilken yrkesgrupp individen kan ha eventuell arbetsförmåga. Vid dag 180 har lagstiftningen efterhand utökats med flera undantag från att bedömas mot ett normalt förekommande arbete. Grundtanken med undantagen är att individen ska få mer tid på sig i sjukförsäkringen för åtgärder som syftar till att kunna komma tillbaka till sin ordinarie arbetsgivare. Även ålder kan utgöra ett undantag. Undantagen behöver utredas innan Försäkringskassan kan fatta ett beslut om sjukpenning. Försäkringskassan kan behöva komplettera beslutsunderlaget med förtydliganden eller ytterligare information. Även den som inte arbetar när behovet av sjukskrivning uppstår kan beviljas sjukpenning. Den som är arbetslös bedöms i förhållande till normalt förekommande arbete på arbetsmarknaden Föräldralediga bedöms i relation till förmågan att ta hand om barnet. Här utreder Försäkringskassan bland annat vem som i så fall tar hand om barnet när den som är föräldraledig är sjuk och har nedsatt förmåga att göra det. För den som studerar är det studieförmågan som ska vara nedsatt på grund av sjukdom. Den som studerar behöver ett läkarintyg från dag 15. I de fall som den sjukskrivna har olika sysselsättningar samtidigt så delas bedömningen upp. Exempelvis bedöms den som är delvis arbetslös i förhållande till normalt förekommande arbete för den del personen är arbetslös och i förhållande till rehabiliteringskedjan för sin anställda del. Försäkringskassan